Jó, akkor nem tudok hát vinkin oszkani ma, oké. Iroszkani... Iroszkani spellet meg... Final Fantasy. Szóval ti kéri sajom. Nu är jag tillbaka här. Där vi slutar senast. Jag ska bara döda dem här. Guard are defeated. Okej, så nu ska vi in här va? Det är hissen där. Det sparar inte riktigt där vi var förra gången, så kör om lite. För jag vet hur man gör här nu så... Let me out! Så. Det här är när de kapar upp det. Kanske kommer tack. Nu är det snubben. Not so fast. We've got company. Åh, nej, inte en guard dog. Så måste svansen ur ryggen. Try to keep up. Abilities har jag inte. Inte än. Wajaa! Det här. Abilities. Focus thrust guard dog. Bam! Så! Nu är de defeatade. Ska gå över det här. Kommer inte... Oh, just det här var ju låda. Kom, där kommer jag ihåg. Potion fick jag. Här är det lite fler folk. Okej, här är en låda. Det är väldigt kul att spela ett spel. Vad ska jag nu då? Aha, här. Så. Jag vet inte riktigt där man fightas mot Airbuster eller sådana. Jag ser på en video. Jo, där kommer. Nej. Nej, det är nog lite senare i spelet då. Soldiers may attack on command, but I hear they make good guard dogs too. Also, we are in a reactor. Few reactors. So how do we get to the bridge above Mako storage? And Mako on the stamp scared to bite the hand that fed him. Is he a wild little doggy? Men heter han Mako eller så är det spelet? Jag vet inte. Different reactor, different layout. Depends when it was built. Never seen one like this, but I'll manage. Yes, we managed this. Okay, let me in. Don't you worry. Biggs will have the door open soon. Open it up. See what's there. Damn, I'm good. Oh. Who's there? Det är här vi slutade förra avsnittet. I detta rummet här. Ja, nu ska vi komma längre. That's my line. Nej. Ja, jag vet. Bink, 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 bink. Punisher mode. Ja. Operator mode. Abilities... Nej. Spells, vi har testa fire. Ska vi se. Ooooooh! Fick en tål för weakness. Weakness resolve. Hej, hej. Hey. Jag klarar det själv, men... det kan också vara som lite sällskap. Här är ett ganska... svärd. Borde inte detta svärd vara tungt?
och lyfta och svårt att fightas med. Ja. It's a good thing I know someone who can get us the passcodes. Pity no one else at command will talk to us, but what can you do? Then we're good. Careful in there. Men jag är med. Jag har gevär eller pistol eller meningen som arm. Som minisnubben. Barrett. Barretten ska jag prata med dig igen. Okej. Men... jag har min dator och kan inte hon trycka på en knapp. Det är en knapp där. Så, du vet Tifa, right? It's not really my business, but... are you guys close? Vem är Tifa? Nu händer någonting. Nu är vi i en by. Så det är en vilda västernby. Cloud! Det är Tifa. Are you ignoring me? Tifa and I. Visst. Vi säger så då. Måste kolla med grej. Så. Take it. These sewer rats appear to call themselves Avalanche, sir. We are currently investigating whether they are the same group that we are here, and they are going to call for us, and who is Heidegger? Rest assured, our inquiries will not take much longer. Ja, det är förmodligen vår ärkefiende. This pump's sole purpose is to drain the planet dry. While you sleep, while you eat, while you shit, it's here sucking up Mako. It doesn't rest, and it doesn't care. You do realize what Mako is, don't you? Mako is the lifeblood of our world. The planet bleeds green like you and me bleed red. The hell you think's gonna happen when it's all gone, huh? Answer me! You gonna stand there and pretend you can't hear the planet crying out in pain? I know you can! You really hear that? Damn straight I do! Get out. I, eller... typ så jag kan peppa eller någonting. Say that again. Jag tror hon är. I worry less about the planet and more about the next 5 seconds. Save the screaming for later. Oj, oj, jag ser en små turret där. Det ser inte så bra ut. Our lives are on the line now. Men du har ju med sig upp att bom, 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 på de där små scenerna. Okej, han är väldigt arg. Well, so much for having Cloud do all the fighting. There are some places a sword just can't reach. Ja, men mitt svärd är faktiskt 400 meter, så mig kan ju. Kanske, nå. Should have asked for more money. Oh nej. Vänta, kan jag vara nu? Holding down the spoon. Okej. Sentry Ray 1. Barrett. Oh, jag är Barretten. Det ser ut som... det kom precis en paus när... vad händer nu då? Ja, jag tryckte precis på overcharge. Men aj. Sluta skjuta mig.
Cloud, du håller på att dö ju. Cloud, du dör ju. Cloud. Molnet. Aj. Aj. Alltså, vad var du? Vad tålig då? Vad är Molnet Drive för någonting? Okej. Jag har skjutit igen den här Molnet Drive då. Men så vem är det som babblar? Alltså Cloud, kan du hjälpa till lite? Men det var ju, Cloud var ju mycket bättre än Barret. Jag håller på att dö ju. Hur healar jag? Items. Potion. Cloud. Ah! Höjde jag det? Gick in på commanding eller något sådär. Så kom Cloud. Eller, börja rätt mig nu. Varför får jag inte hoppa? Look what we have here. The laser security system. Great. Those things will hurt more than your pride if you're careless. They'll cut you down to size and then some. But I'm guessing you've done this kind of thing before. Yeah. Figure out the timing of the lasers. Then make a move when they cycle off. Nej, det är timing grejer. Nothing like a little danger to get the blood pumping. Hey. Just keep those baby blues of yours on me. Vad fan det rör mig? Okej då. Let's do this. Oh, där var det. Jag var inte beredd. Not too shabby. Nej, inte för skabbigt. Eller shabbigt, eller vad det nu som jag vet nu. Oj, där var min lasa. Oj, oj. Hur ska jag hinna det? Nu. Ahaj. Jag ska inte springa där, för jag hann ju inte. Aj, det går ju bra för... Men ja, så... Det går ju bra för Barret. Men nej. Nu då, så. They don't call those things sweepers. Oy oy. They can wipe out a whole squad in seconds. Not if you wipe the floor with them first. Det där känns som en boss fight. Oy. Vad håller du på med? Calm down. Come on, menu. We die. Is that right? Spells fire. Hit it with magic. Sweeper. That should give us an opening. Vad är det då? Okej. Hey, it's not cool. Put it down. Give it all you've got. That ability is focus thrust sweeper. There you would make it up. So we knock it down again. No time to complain. Ahoy. Be careful. I want to put it. Lägg av då! Kommers menu. Items, potions, Cloud. Nu har jag lite mer HP. Punisher mode. Alltså jag är så bra på att jag dricker med den grejen. Eller upgrader mode. Stagger, bara slå. Sweeper nästan död. Varför skjuter du upp i luften, sweeparen? Den ser rätt hemmabyggd ut. Åh, en kanon utgång nu. Det är okej, det var den inte. Den var absolut inte utgång. Ahaj. Got anything you want to say?
funny way to ask. Cloud! Cloud dog! Cloud! Can I revive, right? Nej. Får jag ta itu med den här själv då? Oj, jag tog itu med den. Yay! Cloud har 1 HP. Soldier first class doesn't go into the 20s. The hell are you talking about? I mean your age, not your goddamn rank. Okay. All I know, a soldier's rank could be the same as his age. Mm-hmm. Guess that make you a 1-year-old, huh? Live and learn. Okay. Antar jag ska hit nu. Men det var inte. Vad händer nu då? Antar att det där är reaktorn som vi förmodligen ska slå ut. That's our target, the reactor core. Vad sa jag? Set the bomb at the bottom. Men det får vi faktiskt göra i nästa avsnitt. Så prenumerera jättegärna om du gillar videon. Likea om du tyckte var bra. Och du vill se mer. Och lämna gärna en kommentar. Och ha det så bra, så hörs vi nästa video. Och